Hej, Josef här. I denna video så tänkte jag visa ett nytt verktyg för programmerare som heter Cursor. Man kan hitta det här verktyget på cursor.com. Och Cursor är en IDE eller en texteditor för programmerare med flera inbyggda AI och väldigt smarta algoritmer för att effektivisera sättet vi kodar på. Vad jag rekommenderar att ni gör om ni är intresserade av Cursor är att kolla på demon och installera och testa programmet. Men läs också dokumentationen, för det finns väldigt många bra tips här som förklarar hur man kan arbeta med verktyget på ett bra sätt. Men man kan ladda hem Cursor här på den här länken. Och efter man har laddat hem Cursor så ser Cursor ut så här. Och Cursor är byggt ovanpå Visual Studio Code som kanske många redan arbetar med. Och det man kan göra det är att man öppnar en mapp. Jag kan ta en ny mapp här till exempel. Test. Och då får man ett projekt här och sen kan man börja använda Cursor. Den första saken med Cursor är att man har ett chattfönster som man kan aktivera genom att trycka på Ctrl-L. Och i det här chattfönstret så kan man välja mellan lite olika modeller. GPT-7 AGI är bara ett skämt, by the way. Men det finns då Claude 3.5 och det är en av de starkaste kod large language models som finns just nu. Sen finns det alla ChatGPT-modellerna också. Och man kan välja vilken man vill chatta med här i chattfönstret. Så man kan säga att det är en inbyggd ChatGPT i själva IDEn. Och här kan man skriva och be den skapa olika hemsidor så till den till exempel. Så man kan till exempel säga create a simple but nice looking web page about a dog named Bobo. Och då när man skriver sig till den att den ska skapa, då förstår den att den bor inuti Visual Studio Code. Och i chatten så måste man trycka på apply för att koden ska hända. Men den förstår också och kan skapa filer inuti ens IDE. Så om jag trycker på apply här just nu, så såg vi att då skapade den en index.html med HTML-kod och med styling här allt i ett. Så om jag nu accepterar detta och sparar så skulle jag nog kunna runna min hemsida här. Jag kan ta Chrome. Och då har vi fått en hemsida här som heter... Bilden funkar ju inte för den finns. Den vet inte hur man skapar bilder. Men den skapar då layouten för den här hemsidan. Lite som ChatGPT. Men just att det är inbyggt, det är det som gör det väldigt, väldigt kraftfullt. Så detta är chattfönstret. Och här kan man fortsätta en liten längre diskussion med ens kod. Och nu kan jag inte visa detta exemplet med bara en enkel hemsida. Men när projekt börjar bli lite större så innehåller de allt mer filer och Cursor tillåter en att prata med alla filer i ens projekt. Och så kan man referera till dem och Cursor förstår också kontexten, hur alla filerna hänger ihop och hur de samarbetar. Och Cursor ger inte bara kod utan Cursor syr in den koden som vi promptar fram i den befintliga koden som finns i vårt projekt eller program. Och det blir liksom inget copy-pastande på samma sätt som man gjorde när man jobbade med ChatGPT. Men här har vi då hemsidan. Och jag kan ställa följdfrågor om jag nu vill det. Men det finns ett ännu bättre verktyg. Men för att ha detta så behöver vi lite mer kod. Så jag kommer lägga till en följdfråga här. Create 3 new pages about Bobo. Be creative. And a separate CSS for the style, please.
Så nu ber jag den att skapa fler hemsidor just för att visa hur vi kan prata med flera filer eller mappar. Vi kan även prata med våra repositories på GitHub och flera, alltså olika commits som vi har bak i tiden. Alltid när man jobbar med LLM så skulle jag rekommendera att man jobbar tillsammans med GitHub när man håller på med kod. För att LLMs kan göra fel och gör ofta fel, och då vill man ha sparat det på ett effektivt sätt, och det gör man bäst genom att använda sig av GitHub. Men har ni gett mig någonting nu, så jag trycker apply på detta. Och om vi tittar här uppe i vänstra hörnet så kan vi nu se att nu skapar den stylen. Så bläddrar jag ner lite här och nu ska den skapa då en index. Och sen så bläddrar jag ner lite för att skapa den första hemsidan som ett galleri har den valt. Och sedan så har den skapat ett daily life. Och det var alla sidor. Så nu ser vi, här har vi tre sidor. Och om jag nu tittar på en av sidorna, så vi kan ta till exempel att vi börjar på indexsidan. Då kan vi se här att nu har vi ett galleri här, och om jag trycker på det så kommer jag till galleri. Här behöver jag lägga till mina egna bilder. Och här har vi en daily life med lite olika saker som händer då i Bobos liv. Och här kan vi se att vi kan navigera emellan de här sidorna. De är så ihopkopplade. Och om jag vill till exempel ändra en sida, så kan jag säga och prata bara med denna sidan. Men helt ärligt, när jag programmerar med Cursor så är det inte chattfönstret jag använder mest av tiden, utan jag använder chattfönstret mer för att ställa frågor om min kod, inte för att skriva om min kod. Så om jag stänger ner chattfönstret, så finns det ett annat verktyg i Cursor som heter Composer. Och Composer tillåter en att man kan prata med specifika filer. Så till exempel här har jag ju en index och en gallery och en daily life. Om jag vill till exempel, om vi tittar på daily life, så vi går här till webappen, då kanske jag tycker att de här orangea ringarna, jag hade hellre velat att de skulle se ut som ben, eller jag skulle vilja att de är blå för det här tillfället, för det här exemplet. Så då kan jag i composern här, kan jag specificera vilken fil det är jag vill prata med, och i det här fallet är det ju då daily life. Och då säger jag sen med daily life att I don't like the orange rings. Can we change the color of them to blue? Och nu, eftersom förmodligen färginformationen ligger i stylen, så vill jag också bifoga stylen. Så då säger jag snabela och sen säger jag style. Och nu om jag trycker enter här i composern, nu kan man nästan så här ta upp händerna och bara låta den göra. Här är det inget apply man behöver trycka, utan den skriver om koden, och det kan man se här. Oj. Det kan man se här om man trycker på accept all. Nu kan man faktiskt se att koden skrivs om, eller ja, ibland så ser man den uppdatera, men här skrivs bara koden om. Så nu då, om vi testar hemsidan igen, så ser vi att nu har Cursor skrivit om koden så att de här ringarna är blå. Och det här tillåter en liksom att prata med sin befintliga kod. Och kanske skulle vi vilja ha en hemsida som är som en shop. Det kan man också lägga till här i Composen, så kan man säga vi kanske vill ha hela codebasen. Så jag säger hela codebasen, och nu vill jag lägga till en sida till, så då säger jag please add a shop page where one can buy photos about Bobo. Och nu då så kommer den se här att den listar alla filerna. Ja, det gjorde den inte nu, men nu ser den här att den jobbar med shop-filen. Men eftersom jag specificerat at codebase, så känner den till de andra filerna och kommer förmodligen att väva in länkarna tillsammans med de andra länkarna på indexhemsidan. Vi kan se ändringarna som den har gjort. Den har ändrat i daily life, den har ändrat i gallery. Ja, vi tar accept här och så tittar vi på den nya hemsidan. Så nu har vi shop här uppe, och där har vi lagt till olika items.
Och den är fruktansvärt snabb, den här cursor, för den är inbyggd, att AI är inbyggd i koden där man kodar, det gör en jättestor skillnad för hjärnan att den inte behöver byta fokus. Och det känns som att man är rätt nära nu på att kod egentligen löser sig själv. Så detta är Cursor, och det finns flera sådana här verktyg. Det finns ett verktyg som heter Aider, sen finns något annat som heter Claude Dev. Sen finns det ett tredje verktyg som heter... jag ska kolla här. Jag kommer inte på vad den heter. Det finns flera sådana här automatiska kodningsverktyg nu. Och jag tror att som programmerare så behöver vi nog lära oss använda de här, för att annars så kommer vi ha svårt att hänga med den utvecklingstakten som pågår just nu. Och de är väldigt effektiva och hjälper en jättemycket, och man får se nya sidor av kod som man kanske annars inte hade kunnat komma till. Men Cursor var det jag ville visa. Ta en recap igen. Ctrl L, så har vi ett fönster där vi kan chatta och ställa frågor om vår kod. Ctrl I, har vi en Composer där vi kan lägga till koden, vilken kod vi vill prata med. Man flyttar den här i mitten. Vilka kodsnuttar man vill prata med. Just det. Låt oss säga att man har en git commit message eller man vill söka på en hemsida. Då kan man lägga till webb och så kan man lägga till en länk till en hemsida. Kanske har man ny information om ett bibliotek som man behöver. Då kan man lägga till en hemsida så kan Cursor söka på hemsidan eller Claude. Man kan prata med sin git, och här kan man koppla upp det till GitHub och tidigare repositories. Och som jag försökte säga innan, när man jobbar med LLMs så måste man spara ofta, för att LLMs kan komma på idéer som att skriva om saker som redan fungerar, och man vill inte jättegärna förlora det. Så commits är som en bonfire i Dark Souls. Man vill ha den här checkpointen, för man vill inte springa 2 timmar till nästa boss. Så använd GitHub och commit repositories, för att annars så slösar man rätt mycket tid, skulle jag säga. Och sen så är det ju en viktig del också hur man promptar, hur man ställer frågorna. Och det kommer med erfarenhet. Man blir bättre och bättre på liksom vad som funkar och vad som inte funkar just för LLMs. Så yes, detta är Cursor. Och som jag sa innan, titta gärna, ladda hem, testa. Och det finns mycket dokumentation. Jag är på deras Discord-kanal också och ställer lite frågor för att förstå verktyget bättre. Men det kommer komma fler sådana här verktyg, och detta enligt mig är det bästa verktyget just nu som jag har testat på. Jag har arbetat förut med GitHub och liknande, men det finns, Cursor är magiskt bra faktiskt. Så jag ville bara visa detta, och tack så mycket. Ha det gött.